Lopp 3. Torrens i Kil. Interiören, blommor och designslopp. Klart för start. Klart. Ett. Två. Kör. Från start ett stjärnblomster. Från 20-fållan, andra 6 Torpa Niklas, tredje 7 Emil Mollin, med där på inneräven 2 Nordby Fröj. Det är ett stjärnblomster före i ryggen varande 6 Torpa Niklas, där som 3 på innern 2 Nordby Fröj. 7 Emil Mollin, 3 Grislefaxen GL finns där i andra spår ur svängen, strax har ledande 1 stjärnblomster. Travat sina 500 meter, gör det på tiden 26,7. En bit ner som 4 på innen, 4 Finskog Fokus med några längder ner till 5 Guli Rubin. Längst bak 8 Dr. Jaros, 9 Rappnor. Ett stjärnblomster för i ryggen varande 6 Torpa Niklas gör jobbet där i andra spår. Det gör 7 Emil Mollin. Bra med som 2 i andra spår, 3 Grislefaxen GL. Tredje ytter nu för 2 Nordby Fröjd, har det blivit fjärde ytter för 5 Guli Rubin. Kilström med Persson tränat där framme, ledande ett stjärnblomster. Hon har travat kilometern, gör det på tiden 24,7. Ber sig nu ut på slutrundan, sällskapar utvändigt, gör 7 Emil Mollin. 6 Torpa Niklas finns där på innerspår på dennes utsida. 3 Grislefaxen GL som i sin tur följs av 2 Nordby Fröj. Bakom Nordby Fröj 5 Guli Rubin. Inga rörelser i fältet. Vi är ute på långsidan med en knapp längd till godo, ledande ett stjärnblomster. Utvändigt 7 Emil Mollin. Där bakom 6 Torpa Niklas, 3 Grislefaxen GL. Med ett knappt halvar till mål, vi är nu inne i svängen. Främst ett stjärnblomster, stjärnblomster, Emil Mollin. Där bakom Torpa Niklas, Grislefaxen GL, Nordby Fröj följer som femte. Nu är de här i utgången av svängen. Ett stjärnblomster, fortsatt dryg längd till 7 Emil Mollin. Där bakom följer 6 Torpa Niklas, invändigt ett stjärnblomster. Hundringen till mål. Ett stjärnblomster, 2 Nordby Fröj, en bit ut i banan, försöker, har dock en bit fram. Stjärnblomster! When words are said, we'll regret.
Resultatlopp 3, segern till 1, Stjärnblomster, Örjan Kihlström. 2-2, Nordby Fröj, 3-3, Grislefaxen, GL. Ordningsföljden 1, 2 och 3. Segratiden, nya rekordet 24,0. Jan-Olof Persson, tränare, stallrabatt äger. Manna på handelsbolag har fått upp BV Modde och Järvsö Blomster, far och mor. Örjan Kihlström strax vid mikrofonen. Då har vi ägarrepresentant här i vinnarcirkeln för Stjärnblomster och stall. Rabatt som äger Stjärnblomster. Örjan Kihlström på väg in i vinnartribunen. Gratulerar så mycket. Ja, tack. Men du, jag så efter löpet så visar du alltså en 12 speed där bort i kurvan. Ja. Jag gör så gott en kan, vet du, jag inte bara fota, men det var Stjärnblomster idag. Ja, du går ju på högklackade sko, så det är något dåligt det. Gratulerar. Tack så mycket. Tack. Hon med krefter kvar och allt, så väldigt enkelt. Ja, hon är bäst. Ska vi prata lite med kusken? Absolut. Ja. Hej Örjan. Hej hej. Varmt eller kallt, spelar ingen roll. Kör allt. Ja, det är fina hästar som spelar ingen roll vilken ras det är. Ja, men så samtidigt så har du alltså en uppväxt i Bollnäs och där var det väl mycket kallblods när du hållt på där uppe. Ja, det var ju mycket kallblod där, vi hade i och för sig inga själva då när jag var ung, men det var ju kallblod som tävlade hela tiden. Det var det. Ja. Det har varit det stort sett på Norrlandsbanan hela tiden. Ja, det har jag gjort. Det har det varit. Ja. Är det vanskeligt att köra? Ja, inte den här är ju som fin kall, varmblod höll jag på att säga, men det är klart att när man är lägre klasserna så finns det ju fortfarande en del som är kallblod så att säga, men rasen har ju utvecklats något helt enormt så att de blir ju finare och finare. Den breder mer ut bak, den blir helt annan typ av häst. Ja, de är ju, både ser ju helt annorlunda ut och rör sig på ett helt annat sätt, så att det är som sagt, aveln har gått framåt något helt enormt. Når jeg drev og kjørte kallblod, så hadde vi korte sjekker, og så hadde vi hypet på den rett ut til høyre, og så reide minnerstangen. Ja, det er jo som sagt, det har vi endret seg noe helt enormt, som sagt. Nå springer jo even treåringene, flyger jo hvor fort som helst. Du, Ørjan, nå skal du høre her. Øystein Kjonsland var ute med toåringer på Sørlandet Strapark forrige uke, og da kjørte de 45,5 for at de ikke skulle kjøre for fort. Og sen, når man har gjort ferdig mønstringsløpet sitt, så kjørte man 25 med dem i 300 meter. Ja, de er to år. Ja, det er helt utrolig. Stjerneblomster, fortell litt om henne som senest kanskje spyttet bitte litt, men i dag så lå hun ordentlig på. Nei, da var hun jättefin, altså. Kjendes pigg og fin hele vegen, og faktisk enda inn over morgen hun vann på veldig fint sett. Så hun var jättefin i dag. Ja. Det er en fin dag for deg her i dag. Ja, det är spännande. Då har ju en del fina hästar. Det är jättetuffa lopp såklart, men hoppas vi kan ha lite tur och se om det är någon mer som kan räcka. Du ska få slippa och si namn och sånt, för det vet jag är det är vanskligt, men jag har lagt märke till du har fina hästar. Ja, jag har fina hästar, men som sagt, vi möter väldigt fina hästar. Tänk hästar om du kunde komma en gång till då. Ja, vi ska kämpa på det. Ja, gratulerar. Tack så mycket. Vi ger Örjan Kihlström och Stjärnblomster applåder.